Jag ska ligga här för evigt, okej? Okay? Jag vill inte synas i denna staden, nära ett gym. Jag vill bara ligga här. Helt, ni fattar inte hur dåligt jag mår. Alltså jag skojar inte när jag säger att jag mår jättedåligt. Skicka hjärtan och sånt på Instagram, skicka stöd. All right, skepp och välkomna ska vara till en hel ny video med mig, Jonte Borg. Idag så ska vi se mig på ett gym för första gången, typ. Jag har varit på ett gym max 3 gånger i mitt liv. Och jag tänkte så här, vi går dit och så ska vi se vad mina PB:n är. För det har jag läst på. Alltså jag har läst på internet så jag vet lite grejer. Så vi ska bland annat köra marklyft, bänkpress. Ja, det är det jag kom på. Och allt annat vad det heter. Vi ska kolla in och se vad som är på ett gym egentligen. Alltså jag hatar det här. Jag är utanför min comfort zone just nu. Det känns inte bra på grund av att jag hatar gym. Alltså jag vet inte varför, jag har aldrig gillat det. Jag vill ju träna, det är inte så. Men sen har jag ju tränat liksom brottning så här, när jag var liten, fram tills jag var 16 som sagt, ni som inte vet det. Så att jag har ju ändå lite träningsbakgrund. Och sen så har jag gjort lite armhävningar så hemma bara, typ när jag går upp. Det är typ det. Annars har jag inte gjort så mycket mer. Jag har inte testat gym, woho! Let's go! Nu är jag här inne på gymmet. Jag känner mig riktigt obekväm. Här promenerar jag. För att jag har sett att den här uppvärmningsmaskinen är populär. Sen vet jag inte om den är en uppvärmningsmaskin, helt ärligt. Men jag är här och jag går på den. För jag tänker att jag måste bli lite varm och jag pallar inte gå på ett vanligt band. Så jag tänker gå här och chilla. Och sen tror jag att vi ska börja med typ bänkpress. Så får vi reda på vad jag kan ta i det. Nu är det dags för bänk då. Första. Och som sagt, jag har aldrig bänkat så här. Så jag vet faktiskt inte vad stången väger. Men jag har hört att det är mellan 15 och 20 kilo. Men vi utgår från det lägsta. Så vi säger 15. Vi smakar på lite vikt där. Jag tänker mig 10 på varje sida. Eller nej, det gör jag fan inte. Nej, det gör jag inte. Jag vet vad jag tänker. Detta kan vara lite balsy. Varför står det 2,5? Är jag trög? Är den där 2,5? Ja, den är rätt som fan. Jag tänker 20 på varje sida. Vad fan blir det? 20, 40, 55. Ja, det bör man klara. Eller bör man det? Så jag är nog ingen gymmänniska för jag passar inte in här. Alltså helt ärligt, det känns så. Jo, men det känns bra. Är det inte så här man säger på gymspråk nu? 2 plates. Är det inte så man gör? Jag tror det. Man säger, fan, jag är glad att jag klarar 2 plattor nu, 3 plattor. Eller? Jag brukar bara snacka så när det handlar om öl. Liksom. Fan, jag drack 1 platta idag. Uff, det här kan vara jobbigt, Emil. Så att om jag säger help, då stänger du av och help me. Två, klarade jag. Eller jag hade nu klart en till, men jag kände något i ryggen. Jag tror inte detta räknas som 3 plays. Det kan inte vara det. Jag tror inte så de menar. Jag tror inte det är så de räknar. Så jag gjorde ju tekniskt sett en, vad heter det? När man gör så, man gör 3, sen 2, sen 1. Så jag körde en sån, med meningen. Och det viktiga tillägget är att man ska inte göra sånt där om man inte har. Alltså jag har ju lite koll på hur man ska göra grejer. Det är så att jag är helt pantad i planeten. Men ja. Säger jag help, så behöver jag help. Och det viktiga tillägget är att man ska inte göra sånt där om man inte har. Alltså jag har ju lite koll på hur man ska göra grejer. Det är så att jag är helt pantad i planeten. Men... What? Bro, what are you talking about, man? Aj! Ah, satan. Det gick inte. Helt fel. Men så här kan vi göra. Nej du. Så då vet vi att jag klarade 75 var det bara. Och som sagt, vill ni se mer sen gym så tumma upp den här videon. Lämna en kommentar på vad jag kan göra bättre och vad jag ska göra. Och sen så kan vi se kanske om det kan bli en progress. Nu så ska vi då gå till benböj, tänker jag. Nu ska vi sätta tillbaka vikterna, för det gör man också. Det är också slapp mig. Här tänker jag att vi börjar ju på... Jag vet inte om man ska ta här helt ärligt, men vi börjar väl på... Vi börjar på samma, så ser vi hur det känns. Jag gillar ju också att ha den, sätta den lägre ner eftersom jag är så kort, så jag vill ju trycka upp den en bit först. Och i och med att här sitter den ju fast, så att jag tror att det blir mycket lättare än om den skulle vara på fri vikt. Liksom. Den drar på 2,50. Så blir det 30 till. Det är mycket mer att ge, men jag på 2,15 till. Så fan blir det något över 100, tror jag. Ingen aning.
känns bra. Men jag tror vi stannar där just eftersom man vill inte skada sig. Och jag har lite mer att ge. Vi är nöjda med den. Jag är nöjd med den. Vad fan blir det? 60, 100. 100 säger vi. Jämt 100. Men jag tror det är lite mer. Satan, kramp i röven för helvete. Alltså när jag går runt här så fattar jag knappt hälften av maskinerna. Det är nog därför jag inte gillar att gym, för jag fattar mig inte på dem. Jag tittar på dem så vet jag inte hur jag ska använda dem. Och vet, så går man till maskinen så står man där och bara kommer någon titta på dem och bara, jag vet inte. Nu ska vi då köra lite pull-ups, se hur många klarar. Jag väger dryga 78 kilo. Kan man inte tänka, men det gör jag. Nej, jag väger 76 faktiskt. Så vi ser hur många klarar, jag har ingen aning. Men ja, efter bänkpressen och efter benböjen så gör vi detta. Elva stycken. Är man nöjd? Jag vet fan. Men nu är det marklyft och vi ser om jag kan den. Så alltså, tänk så har jag dålig teknik med. Så folk, nu får ni kommentera bara hårda mot mig. Skriv vad jag gör fel och alltså, vad jag gör rätt och allt sånt här. Alltså mitt grepp, det suger röv. Jag är liksom helt kapabelt värdelös med just greppet. Men vi ser att detta är ju lite mer än 40. Det känns faktiskt bra. Ni får säga vad stången väger. Jag säger att jag körde först. Okej, okay. Vi skiter och räknar stången. Men vi dundrar på 25-orna. Jag får nog köra mixat. Kanske. Nej, jag vet inte. Kändes också relativt bra. Men jag har hemskt dåligt grepp, helt ärligt. Jag har nog sämst grepp i Sverige. Vi kan testa att istället från sidan och titta med hur det ser ut så att ni kan bedöma ryggen, ni som tittar. Jag är inte den heller som gillar så här. Man ska lyfta så jävla mycket som möjligt, men det är därför jag tycker det blir en rolig idé om vi kör. Att man kör PB med, bara för att. För då vet man var man ligger liksom. Okej, vi lägger på 10. Ingen aning hur det ser ut i ryggen, helt ärligt. Det känns bra i ryggen, men jag kan inte tänka mig att det är så bra. Jag fick upp den. Men jag tror inte det är så bra ut. Det måste se hemskt ut. All right. Nu har jag varit på ett gym, som ni ser. Jag är riktigt gymklädd, har mina tofflor på mig. Tjiki tjiki, tjiki tjiki. Alltså, jag är så obekväm på ett gym. Jag mår dåligt att vara på ett gym. Det är därför jag inte är på ett gym. Tycker jag om att träna? Absolut. Så om det finns någon där ute som vill träna med mig, vill lära mig, så här funkar det på ett gym. Jag är mer än gärna öppen för förslag, men jag fattar mig inte på liksom själva gymgrejen. Alltså, ni fattar. Jag går runt där och folk tittar på mig som att jag är dum i huvudet. Och jag förstår dem. Alltså, jag förstår verkligen dem. Jag känner med dem bara. Vad fan gör han här? Vad håller han på med? En jävla smurf som hoppar runt på maskinerna. Nästan dör på en bänkpress och han har inte en jävla aning vad något väger. Helt ärligt, jag har inte en aning om det är kilo eller om det är ton, det står på vikterna. Jag vet ingenting. Ni fattar inte, jag är så komplett jävla bränd i huvudet. Jag är som en jävla omelett inne på gymmet. Jag går runt där och svettas bara. De bara, shit, har han tränat mycket för det bara rinner svett. Nej, för jag är så obekväm på ett gym. Så det därför svettas jag. Ett gympass för mig är bara att gå in där liksom. Får jag bara så här helt stel, jag bara, nej fan, här ska inte vara alltså. Jag är på fel område. Jag vet inte hur fan man beter sig där inne. Vill någon gymma med mig, vem som helst, bara säg till. Jag dyker upp så länge jag får filma och så att vi kan dokumentera det här spektaklet. Alltså det är helt utanför min comfort zone, men jag tänker att jag vill ändå utanför min comfort zone ibland. Jag kan inte bara göra saker som jag känner mig säker på. Så det var därför jag gjorde det här. Jag kanske kommer ångra det. Ni är som de här människorna som lägger ut så här. Ah, felt cute, might delete later. Det är ungefär så här. Kändes okej när jag la ut den. Kanske hade jag senare. Vi sitter med ångest. Ligger och så här skakar i sängen som en jävla idiot på grund av att jag varit på ett gym. Det är så jag känner inombords. Men tända eld på mig, hoppa ner, får göra vad fan som helst. Bli jagad av 100 pelikaner som åker runt med hagelbrakare och försöker skjuta mig i nacken. Det gör jag hellre än gå in på ett gym sådär som jag gjorde nu. Tyckte ni det här var underhållande eller intressant att kolla på? Lämna en stor tumme upp. Kommentera om ni har tips och trips till mig. Alltså jag, all kritik. Skriv att jag var sög. Alltså såga ner mig, för att jag är medveten om det och det är okej för mig. Glöm inte att prenumerera och klicka i ringklockan. Så ses vi i nästa video där jag är garanterat mer bekväm.